Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Mutanterna, svartkonstboken. Och det är del 2 av den här serien som heter Mutanterna, och författaren för den här boken är Ingela Korssell. Och nu kommer jag prata om den här boken. Och ni som är nya till min YouTube-kanal, jag pratar böcker här på min YouTube-kanal, och prenumerera gärna om ni är nya. Men nu ska jag prata om boken. Det börjar med att hur det slutar i förra boken. Att de samlades vid Veronicas salong. Där man gjorde märken så här. Jag kommer inte ihåg vad det heter, men en salong. Och de kom in i ett hemligt rum. Och det slutade ju med att de hörde något. Och det var sirener från polisbilar. Och poliser kom, men de hittade inte det här hemliga rummet. Men en hund kom och han visste vart de var. Men de trodde inte att det fanns ett hemligt rum där. Men i det fallet fanns det. Och de skulle precis gå och sova, eller de somnade, Camilla och Veronica, och då kunde de inte andra gå och sova. Så, och innan de skulle gå och sova, Camilla och Veronica, så berättar Veronica om sin svartkonstbok, och hon berättar om en profetia som skrev ner för 100 år sedan. Och chansen är väldigt, väldigt små att exakt det här faktiskt händer. Eller det händer inte det här, men profetian låter ganska riktig. Och då är det så att de lyssnar på profetian när de sover, Veronica och Camilla. De går till en kyrka, Gustav i en gym, någonting sånt, kyrkan. Så de går dit och allting går bra när de går dit. Men precis innan de ska komma in, då går det inte så bra. Det här är en typ mutant, det är en typ robot, typ varg som attackerar dem. Och hur den här robotvargen, det kommer jag berätta nu. Vi kommer också tillbaka till Molly, fiskmutanten. Då är det så att Molly, hon vaknar upp och hon ser den här personen. Hon kommer ihåg så här, hon gick in i den personens bil och fick godis ifrån han, och sen kommer hon inte ihåg mer. Hon skulle hem till sin farmor och farfar, men annars kommer hon inte ihåg mer. Och då är hon i en cylinder med vatten, och hon är fången, men hon kan andas under vatten, för hon är ju fiskmutant, så hon har gälar som hon kan andas under vatten. Och då är det så att den här personen ser att hon är vaken och berättar sin plan. Och han hämtar ut de här typ två robot, typ vargarna. Och jag säger till dem, hitta Camilla, Veronica, eller hitta Camilla och de fyra andra mutantbarnen. För han behöver alla fem mutantbarn för att kunna göra sin grej som att bota cancer. Det är det han försöker göra. Han har fått cancer också, den här personen. Men han försöker hitta ett botemedel till cancer. Och han behöver ha alla fem barnen till det. Men då är det så att de kommer in. De försöker nästan med allt de kan komma på som låter bra. Men de hittar till slut en bräda. Och och Arvid som är rått mutant, han typ tar upp den här brädan, och under den är en hand. Och det är en sån här, man kallar det på engelska Hand of Glory. Det är när en seriemördare, de hugger av handen, och så sägs det, om man bränner av alla fem fingrar på handen på en seriemördare, då är det så att det paralyserar alla andra i närheten, men det gör inte du själv. Så de vet inte om det är sant, men de tar ändå den här, och de ska tillbaka till
den här salongen till Camilla och Veronica, och Matteo tänker att jag kommer, vi alla kommer få väldigt, väldigt mycket skäll av Veronica och Camilla för att vi hade gått iväg. Men innan de kom till salongen, då, eller till så att de kan se salongen, då är det så att de fightar till slut av den här robotvargen, och han tar ett svärd från det museet, och sen skär han rakt av huvudet på den här robotvargen, och sen går det bättre för dem. Men när de kommer och ser salongen, den brinner. De tänker nu, vad ska vi göra? Vad har hänt? De vet inte hur den här branden har börjat, varför den har börjat och om Camilla och Veronica har överlevt. Och det allt kommer vi få veta i nästa och sista boken i den här serien som heter Mutanterna. Och den här boken är jättebra, jättespännande. Jag rekommenderar den väldigt, väldigt mycket. Den här serien också, och den andra serien Ingela Korssell har skrivit, de är också jättebra tycker jag. Men mina favoritkaraktärer för den här boken är de fyra mutantbarnen. Och jag glömde att säga Molly. Hon hade typ telepatisk förmåga, som pratade också med Matteo och sa typ spring när den här först när den här robotvargen kom. Men också Molly, fiskmutanten. Och min nästa bok är en engelsk bok tror jag. Och hej då!